12.04 i matte 1b, 12.06 i matte 1a gul och 12.07 i matte 1a röd. Beräkna. Ska vi börja med A? 3 subtraherar med 5. Vi går till vänster, så hamnar vi i negativ 2. 3 steg till vänster, så om det här är 3. 5 steg till vänster, så hamnar vi i 2. B. Negativ 3 subtraherar med negativ 5. Så om det här är negativ 3. Sen går vi 5 steg till vänster, så hamnar vi i negativ 8. C. Negativ 3 adderar med 5. Det är samma här, men den här gången går vi till höger 5 steg, så hamnar vi i positiv 2. Och D. Har vi negativ 8 adderar med 2. Om det här är negativ 8 adderar med 2 betyder vi ska ha 2 steg till höger, så har vi hamnar vi i negativ 6. E. 2 subtraherar med 8. Har vi här 2. Men vi ska gå 8 steg till vänster, så hamnar vi i negativ 6 också. F. Säger F. Negativ 8 subtraherar med negativ 2. Så här är negativ 8, subtraherar med 2, förlåt. Så det betyder att vi går vänster istället, 2 steg, så blir det, så hamnar vi i negativ 10.